Hallå, hallå! Lekanis här. Och välkomna till en eh, tävlingsvideo. Och idag så ska jag presentera en tävling som kommer ta plats här, i den här arenan. Lekanis nya Colosseum. Så det är byggt av eh, eh, Lady Deathly Och det är en jävla mega-arena alltså. så... Vi ser ju lite här, vi är bara på utsidan just nu, men det är en stor arena. Eh, får se om vi kan gå in här och kolla lite på hur det ser ut inne i den också. <laughs> Så det är en, en enorm arena som är liksom ja, som Colosseum i Rom. Så det kommer att vara en turnering här den 21 september, det vill säga lördag nästa vecka. Klockan 15.00 börjar det och sen pågår det så länge som vi behöver. Förmodligen runt en och en halv timme, så vid 16.30 borde det vara över. Men om det är många som deltar så kanske det blir längre än så. Så vi kommer köra en vn eh, i en, förmodligen blir det Round Robin-format, det vill säga att alla möter alla i NVM-turnering. Skulle det bli många som är med så kanske det blir något annat. Swiss, Swiss rounds är ju ganska vanligt om man har många teams eller så här liknande. Men utöver det så kommer jag också livestreama det, så om man, om man inte vill eller inte kan vara med men ändå är ledig så kan man gå in på min YouTube-kanal eller Twitch-kanal och kolla när detta sänds live då. Men i alla fall, det finns priser att vinna här. Uh, dels så kommer vinnaren få ett diamantblock och tre Netherite Ingots. Men, hen kommer också få 200 kronor swishade till sig. Så det finns riktiga pengar att vinna i detta. Uh, Lady Deathly sponsrar med 100 kronor till prispotten och så har jag också valt att sponsra 100 kronor till prispotten. Så... Det är första gången vi har ett Tournament på Lecani där det faktiskt finns en riktig prissumma. Så hur deltar man då? Såklart måste man vara en del av lecani servern för detta tar plats på lecani servern Så alla som är whitelistade på Lecani har chans att delta. Om man inte är whitelistad på Lecani så kan man fortfarande ansöka till lecani servern genom att gå in på lecani.se och söka till servern. Lekani är en survival server och så kommer det vara även här. Man kommer inte få någon extra utrustning eller liknande. Utan man får ta det man har va. Så och, om, om ni inte är en del av Lekani ännu och vill vara med på turneringen, så se till att ansöka ganska snart så att ni kan eh, eh, mina, få tag i lite diamant, få tag i lite armor, eh, för man kommer använda sina egna saker. Förutom Elytra får man inte använda och inte heller eh, Explosives. Sen behöver ni också gå in på vår Discord och meddela att ni ska vara med. Vi har en kanal för events och där finns det en tråd för det här Colosseum-turnamentet. Det är Lady Deathly som arrangerar den här eh, tournamenten. Eh, så man skriver i tråden och så ser han till att eh, man får en plats i bracketen helt enkelt. Ni kan också läsa mer om regler och prissummor och sånt här på discorden. Men det är egentligen allting. Så tagga det här. Hoppas att ni kommer antingen till arenan eller till livestreamen. Och så hörs vi i den. Eller någonting framöver. Prenumerera för mera så ses vi nästa avsnitt. Ja, ah, nu tänker jag göra.